Bakom. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Godis. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Mus. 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 Post. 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 Lejon. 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 Sjunga. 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 Mycket. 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 Strumpor. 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 Bakom. Bakom. Njut av. Njut av. Godis. Godis. Ha kvar. Ha kvar. Mus. Mus. Post. Post. Lejon. Lejon. Sjunga. Sjunga. Mycket. Mycket. Strumpor. Strumpor. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Baseball. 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 Lång. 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 Enorm. Enorm. Enorm.
Enorm. Ben. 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 Bröst. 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 Fot. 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 Nacke. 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 Ner. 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 Snabbt. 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 Tycka om. Tycka om. Baseball. Baseball. Lång. Lång. Enorm. Enorm. Ben. Ben. Bröst. Bröst. Fot. Fot. Nacke. Nacke. Ner. Ner. Snabbt. Snabbt. Resa. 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 Förmögenhet. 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 Orm. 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 Stå. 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 Tjock. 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 Plocka. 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 Mynt. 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 Får. Får.
Får. Får. Kvinna. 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 I. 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 Resa. Resa. Förmögenhet. Förmögenhet. Orm. Orm. Stå. Stå. Tjock. Tjock. Plocka. Plocka. Mynt. Mynt. Får. Får. Kvinna. Kvinna. I. I. Tryck. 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 Köpa. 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 Stolthet. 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 Förstå. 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 Dal. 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 Myra. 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 Skjorta. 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 Tvätta. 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 Sluta. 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 Äpple. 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 Tryck. Tryck. Köpa. Köpa. Stolthet.
Stolthet. Förstå. Förstå. Dal. Dal. Myra. Myra. Skjorta. Skjorta. Tvätta. Tvätta. Sluta. Sluta. Äpple. Äpple. Ful. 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 Ung. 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 Vita. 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 Klassrum. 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 Söt. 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 Läkare. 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 Ensam. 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 Sitta. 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 Galen. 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 Anlända. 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 Ful. Ful. Ung. Ung. Vita. Vita. Klassrum. Klassrum. Söt. Söt. Läkare. Läkare. Ensam. Ensam. Sitta. Sitta. Galen. Galen. Anlända. Anlända.
Göra. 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 Barberar. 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 Växla. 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 Kläder. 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 Arg. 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 Brandman. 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 Sjuksköterska. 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 Förlåt. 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 Måltid. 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 Stor. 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 Göra. Göra. Barberar. Barberar. Växla. Växla. Kläder. Kläder. Arg. Arg. Brandman. Brandman. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Förlåt. Förlåt. Måltid. Måltid. Stor. Stor. Mat. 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 Hata. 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 Håll. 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 Rena. Rena. Rena.
Rena. Ledsen. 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 Golv. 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 Ris. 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 Hoppa. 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 Ön. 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 Ursäkt. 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 Mat. Mat. Hata. Hata. Håll. Håll. Rena. Rena. Ledsen. Ledsen. Golv. Golv. Ris. Ris. Hoppa. Hoppa. Ön. Ön. Ursäkt. Ursäkt. Dra. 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 Höger. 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 Gråta. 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 Säga. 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 Dröm. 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 Stol. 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 Mjölk. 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 Get. Get.
Get. Get. Hög. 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 Hoppas. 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 Dra. Dra. Höger. Höger. Gråta. Gråta. Säga. Säga. Dröm. Dröm. Stol. Stol. Mjölk. Mjölk. Get. Get. Hög. Hög. Hoppas. Hoppas. Leende. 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 Björn. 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 Hacka. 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 Gaffel. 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 Hitta. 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 Par. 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 Skrika. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Lilla. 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 Axel. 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 Leende. Leende. Björn. Björn. Hacka.
Hacka. Gaffel. Gaffel. Hitta. Hitta. Par. Par. Skrika. Skrika. Skaffa sig. Skaffa sig. Lilla. Lilla. Axel. Axel. Besök. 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 Räkna. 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 Färg. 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 Gå. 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 Arm. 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 Behöver. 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 Tand. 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 Farfar. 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 Simma. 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 Tidigt. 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 Besök. Besök. Räkna. Räkna. Färg. Färg. Gå. Gå. Arm. Arm. Behöver. Behöver. Tand. Tand. Farfar. Farfar. Simma. Simma. Tidigt. Tidigt.
Anka. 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 Näsa. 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 Skratt. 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 Ny. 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 Svart. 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 Katt. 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 Hatt. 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 Sova. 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 Hud. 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 Vatten. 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 Anka. Anka. Näsa. Näsa. Skratt. Skratt. Ny. Ny. Svart. Svart. Katt. Katt. Hatt. Hatt. Sova. Sova. Hud. Hud. Vatten. Vatten. Bära. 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 Bra. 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 Äta. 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 Tallrik. Tallrik. Tallrik.
Tallrik. Tumme. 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 Tala. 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 Polis. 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 Fånga. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Bro. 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 Bära. Bära. Bra. Bra. Äta. Äta. Tallrik. Tallrik. Tumme. Tumme. Tala. Tala. Polis. Polis. Fånga. Fånga. Gifta sig. Gifta sig. Bro. Bro. Fylla. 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 Smutsig. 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 Dyr. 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 Mage. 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 Punkt. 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 Skicka. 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 Döda. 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 Sköldpadda. Sköldpadda.
Sköldpadda. Sköldpadda. Beröm. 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 Sätta. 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 Fylla. Fylla. Smutsig. Smutsig. Dyr. Dyr. Mage. Mage. Punkt. Punkt. Skicka. Skicka. Döda. Döda. Sköldpadda. Sköldpadda. Beröm. Beröm. Sätta. Sätta. Dryck. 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 Väder. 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 Vakt. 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 Prova. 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 Molning. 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 Linjal. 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 Hemlighet. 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 Inbjudan. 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 Kall. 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 Bok. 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 Dryck. Dryck. Väder. Väder. Vakt.
Vakt. Prova. Prova. Målning. Målning. Linjal. Linjal. Hemlighet. Hemlighet. Inbjudan. Inbjudan. Kall. Kall. Bok. Bok. Älskling. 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 Glädje. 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 Mor. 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 Av. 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 Elefant. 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 Hjälp. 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 Mygga. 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 Brun. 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 Kontanter. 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 Bra. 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 Älskling. Älskling. Glädje. Glädje. Mor. Mor. Av. Av. Elefant. Elefant. Hjälp. Hjälp. Mygga. Mygga. Brun. Brun. Kontanter. Kontanter. Bra. Bra.
Kontrollera. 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 Sälja. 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 Kärlek. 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 Middag. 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 Svår. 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 Gammal. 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 Lära. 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 Tillbaka. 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 Äta. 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 Betala. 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 Kontrollera. Kontrollera. Sälja. Sälja. Kärlek. Kärlek. Middag. Middag. Svår. Svår. Gammal. Gammal. Lära. Lära. Tillbaka. Tillbaka. Äta. Äta. Betala. Betala. Små. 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 Ägg. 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 Familj. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig.
Lära sig. Leva. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Slips. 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 Skog. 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 Mänsklig. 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 Torr. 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 Små. Små. Ägg. Ägg. Familj. Familj. Lära sig. Lära sig. Leva. Leva. Tvärs över. Tvärs över. Slips. Slips. Skog. Skog. Mänsklig. Mänsklig. Torr. Torr. Dörr. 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 Vem. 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 Lyssna. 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 Så. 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 Borsta. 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 Suddgummi. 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 På. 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 Bröd. Bröd.
Bröd. Bröd. Hungrig. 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 Falla. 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 Dörr. Dörr. Vän. Vän. Lyssna. Lyssna. Så. Så. Borsta. Borsta. Suddgummi. Suddgummi. På. På. Bröd. Bröd. Hungrig. Hungrig. Falla. Falla. Närvarande. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Steg. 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 Kock. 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 Efter. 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 Ansikte. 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 Avsluta. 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 Knä. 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 Fråga. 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 Blomma. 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 Närvarande. Närvarande. Ha sönder. Ha sönder. Steg.
steg kock kock efter efter ansikte ansikte avsluta avsluta knä knä fråga fråga blomma blomma häst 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 bära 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 ha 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 springa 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 steka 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 gul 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 penna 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 kyckling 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 växa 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 trädgård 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 häst häst bära bära ha ha springa springa steka steka gul gul penna penna kyckling kyckling växa växa trädgård trädgård
Lim. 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 Groda. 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 Låna. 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 Vänta. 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 Vild. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Varm. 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 Fisk. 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 Jaga. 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 Promenad. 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 Lim. Lim. Groda. Groda. Låna. Låna. Vänta. Vänta. Vild. Vild. Använda sig av. Använda sig av. Varm. Varm. Fisk. Fisk. Jaga. Jaga. Promenad. Promenad. Brorsan. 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 Nu. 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 Kök. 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 Klar. Klar. Klar.
klar, stövlar, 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 ut, ut, ut. Ut. Fläsk. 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 Blåsigt. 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 Ringa. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Brorsan. Brorsan. Nu. Nu. Kök. Kök. Klar. Klar. Stövlar. Stövlar. Ut. Ut. Fläsk. Fläsk. Blåsigt. Blåsigt. Ringa. Ringa. Ha på sig. Ha på sig. Hund. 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 Skede. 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 Modig. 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 Ge. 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 Igen. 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 Kust. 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 Tror. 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 Grön. Grön.
Grön. Grön. Chef. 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 Tillsammans. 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 Hund. Hund. Skede. Skede. Modig. Modig. Ge. Ge. Igen. Igen. Kust. Kust. Tror. Tror. Grön. Grön. Chef. Chef. Tillsammans. Tillsammans. Anteckningsbok. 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 Drake. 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 Djur. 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 Cykel. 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 Stark. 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 Fabrik. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Vilja. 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 Peppar. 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 Byxor. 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 Anteckningsbok. Anteckningsbok. Drake. Drake. Djur.
djur, cykel, cykel, stark, stark, fabrik, fabrik. Ring upp. Ring upp. Vilja. Vilja. Peppar. Peppar. Byxor. Byxor. Kniv, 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 sväng, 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 sväng. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Mun. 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 Fotboll, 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 fängelse, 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 fängelse. Gruta, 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 moster, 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 moster. Frånvarande, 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 frånvarande. Schema, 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 schema. Kniv, kniv, sväng, sväng, kolla på, kolla på, mun, mun. Fotboll, fotboll, fängelse, fängelse, gruta, gruta, moster, moster. Frånvarande, frånvarande, schema, schema,
Kjol. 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 Spela. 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 Frukost. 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 Seger. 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 Mot. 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 Kropp. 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 Muskel. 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 Fattig. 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 Nötkött. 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 Armbåge. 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 Kjol. Kjol. Spela. Spela. Frukost. Frukost. Seger. Seger. Mot. Mot. Kropp. Kropp. Muskel. Muskel. Fattig. Fattig. Nötkött. Nötkött. Armbåge. Armbåge. Socker. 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 Examen. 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 Lärare. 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 Delfin. Delfin. Delfin.
Delfin. Häftigt. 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 Klocka. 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 Räv. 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 Göra. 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 Mormor. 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 Läsa. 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 Socker. Socker. Examen. Examen. Lärare. Lärare. Delfin. Delfin. Häftigt. Häftigt. Klocka. Klocka. Räv. Räv. Göra. Göra. Mormor. Mormor. Läsa. Läsa. Baka. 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 Både. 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 Rädsla. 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 Tunn. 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 Vegetabiliska. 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 Hjälte. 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 Färsk. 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 Stanna kvar. Stanna kvar.
Stanna kvar. Stanna kvar. Smörgås. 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 Dö. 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 Baka. Baka. Både. Både. Rädsla. Rädsla. Dun. Dun. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Hjälte. Hjälte. Färsk. Färsk. Stanna kvar. Stanna kvar. Smörgås. Smörgås. Dö. Dö. Läsa. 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 Studerande. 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 Komma. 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 Bild. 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 Långsam. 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 Blåsa. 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 Sylt. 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 Bomba. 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 Ton. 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 Prata. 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 Läsa. Läsa. Studerande. Studerande. Komma.
komma, bild, bild, långsam, långsam, blåsa, blåsa, sylt, sylt, bomba, bomba, ton, ton, prata, prata, flytta, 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 bakåt, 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 bakåt. Väska, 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 botten, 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 botten. Våt, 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 våt. Lektion, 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 lektion. Hård, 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 törstig, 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 törstig. Dålig, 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 dålig. Studie, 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 studie. Flytta, flytta, bakåt, bakåt, väska, väska, botten, botten. Våt, våt, lektion, lektion, hård, hård, törstig, törstig. Dålig, dålig, studie, studie,
snabb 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 passera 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 hål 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 billig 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 gym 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 dansa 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 oroa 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 blod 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 träffa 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 b b b b snabb snabb passera passera hål hål billig billig gym gym dansa dansa oroa oroa blod blod träffa träffa b b c c c c skrivbord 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 innan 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 tå tå tå
tå. Gris. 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 Skal. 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 Öga. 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 Jobb. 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 Kanin. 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 Levande. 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 Se. Se. Skrivbord. Skrivbord. Innan. Innan. Tå. Tå. Gris. Gris. Skal. Skal. Öga. Öga. Jobb. Jobb. Kanin. Kanin. Levande. Levande. Samla. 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 Resten. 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 Fröken. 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 Kör. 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 Öra. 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 Blå. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Farbror. Farbror.
Farbror. Farbror. Följ. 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 Ljuv. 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 Samla. Samla. Resten. Resten. Fröken. Fröken. Kör. Kör. Öra. Öra. Blå. Blå. Känna till. Känna till. Farbror. Farbror. Följ. Följ. Ljuv. Ljuv. Runda. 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 Sjuk. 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 Rösta. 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 Sur. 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 Tärningar. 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 Lögn. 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 Kort. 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 Skära. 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 Grå. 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 Dotter. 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 Runda. Runda. Sjuk. Sjuk. Rösta.
Rösta. Sur. Sur. Tärningar. Tärningar. Lögn. Lögn. Kort. Kort. Skära. Skära. Grå. Grå. Dotter. Dotter. Sax. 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 Runt. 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 Svag. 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 Tå. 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 Flyga. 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 Rök. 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 Potatis. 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 Låg. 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 Tacka. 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 Tandläkare. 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 Sax. Sax. Runt. Runt. Svag. Svag. Tå. Tå. Flyga. Flyga. Rök. Rök. Potatis. Potatis. Låg. Låg. Tacka. Tacka. Tandläkare. Tandläkare.
Minne. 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 Skriva. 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 Fjäril. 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 Lätt. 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 Måla. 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 Go. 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 Volleyball. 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 Jacka. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Meddelande. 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 Minne. Minne. Skriva. Skriva. Fjäril. Fjäril. Lätt. Lätt. Måla. Måla. Gå. Gå. Volleyboll. Volleyboll. Jacka. Jacka. Koka upp. Koka upp. Meddelande. Meddelande.